jag råder av arkeologi, jag är stockholmare. Jag har i media följt det här och även besökt några av kyrkorna tidigare som, ska man säga, har haft en del frågor om hur deras kulturarv påverkas. Men jag är för att lära mig mer. Och hur har du motsvarat sina förväntningar? Ja, det är ett stort gäng. Det här är en stor utgrävning också. Vi kan ju vara glada över att det är ett bra väder. Det underlättar ju för alla parter. Och nu väntar vi på nästa skede i utgrävningarna. Nu man är i början på 1800-talet. Förhoppningen är att man ska hitta mer, kunna komma ner medeltiden. Och jag är lika nyfiken som alla andra på vad man ska hitta. Riddarholmen är en plats med väldigt mycket historia. Finns någon speciell historisk epok som du brinner extra mycket för? Nej, jag tycker att tiden kring Gråmunkeklostret är intressant. Sen naturligtvis också den historiska kopplingen med Gustav Vasa, hur man drog in alla kyrkans tillgångar. Men det finns ju naturligtvis också spår från den epoken som varade under lång tid. Jag hoppas ju på mer kunskap naturligtvis. Det är ju det som alltihop har syftat till. För att det är inte det att man inte har gjort arkeologiska utgrävningar i Stockholm tidigare. Men det kommer till nya pusselbitar, det ger ny kunskap. Och ibland får man kanske skriva om delar av historien. Och det är ju inte fel. Det är väldigt spännande snarare.